Hej och välkomna till denna film som ska handla om enzymer och enzymatisk aktivitet. Ett enzym är ett protein med en mycket viktig uppgift i vår kropp, nämligen att katalysera reaktioner. Ett enzyms uppgift som katalysator är att reducera aktiveringsenergin så att reaktionshastigheten ökar. Följande bild här beskriver detta lite närmare. I bilden ser vi här hur energin skiljer sig med och utan en katalysator, med och utan enzym. Här ser vi utan ett enzym så behövs så här hög energinivå. Men när vi tillsätter enzym så behövs bara den här energinivån för att kicka igång en reaktion. Alltså kommer reaktionen att möjliggöras på ett helt annat sätt när vi använder våra enzymer. Ett exempel på en reaktion som katalyseras med hjälp av enzymer är i reaktionssteg nummer 1 i glykolysen. Där glukos ska omvandlas till glukos 6-fosfat. Enzymet som möjliggör denna reaktion kallas för hexokinas. Så utan hexokinas så är det svårt för glukos att omvandlas till glukos 6-fosfat i första reaktionssteget i glykolysen. De ämnen som påverkas av ett enzym kallas för enzymets substrat. Enzymet binder substratet till sig, vilket underlättar den kemiska reaktionen. Här ser vi ett schema för reaktionen, hur den skulle kunna se ut i överkanten. Vi har alltså substrat och enzym. De här binds till varandra i substrat-enzym-komplex. Och det bildas då istället en produkt och enzymet. Så här ser ni, vi har två olika substrat som binder in på enzymet. Och här är de i ett komplex. Ut får vi istället en hel produkt. Det som är lite kul med ett enzym är ju att de förbrukas inte, utan de kan faktiskt återanvändas. Och dessutom så har enzymen en väldigt hög specificitet, vilket bidrar till att enzymet känner igen sitt specifika substrat. Så varje enzym har ett specifikt substrat. Enzymet innehar ett så kallat aktivt säte, där enbart substrat med motsvarande form passar in. Enzymen som jag nämnt tidigare är en protein. Och proteinets form påverkas av faktorer såsom temperatur och pH. Därför kan hög feber och ändrade pH-värden vara mycket farligt för aktiviteten hos enzymer. Eftersom enzymet då tappar sin form, så tappar den också formen på sitt aktiva säte. Och det är det vi ser här. Här har vi det aktiva sätet. Och tappar den här formen här genom att vi ökar temperaturen eller pH-värdet, så kan den heller inte substratet binda in. Vilket också gör att enzymet blir obrukbart. Det förlorar alltså sitt syfte helt enkelt. Enzymets aktiva säte kan påverkas av andra ämnen än bara substratet. Och de här ämnena kallas för inhibitorer. Inhibitorns utseende påminner faktiskt väldigt väl om det specifika substratets form. Men kan gå in i enzymets aktiva säte och blockera istället. Vilket medför att substratet inte kan binda in. Och detta är faktiskt inte bara negativt. Det finns positiva aspekter med de här inhibitorerna. Och det är faktiskt att många av våra läkemedel fungerar så här. Vi har till exempel acetylsalicylsyra i våra smärtstillande tabletter som är inhibitorer. Men också till exempel sulfa som blockerar enzym. Och då är det ämnet p-aminobenzosyra som blockerar. Och det medför faktiskt att bakterier inte kan växa. Så det finns i många av våra mediciner som ska hämma bakteriers tillväxt. Så där är inhibitorna av en positiv aspekt. Detta var lite kort om enzymer. Tack för att du tittade.